Vad ska man ha ackord till? Jo, med bara några få ackord kan du faktiskt spela hundratals låtar. Ackord kan du spela på många olika instrument, som till exempel dragspel, gitarr och ukulele. What should we do with a drunken sailor? What should we do with a drunken sailor? What should we...